Tjena Max Nyman och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Human Fall Flat Multiplayer. Ja, och sist så lämnar jag av dig där borta. Hur fan kom du? Nej, men okej, okay. Så vi ska klara vi ska klara den här banan idag. Joho! Yay, okej. Du sitter bara massa vatten där. Åh nej, vänta på mig. Vänta, det var, fan, jag fick bara plats för en där. Oh, kom du med? Åh, oh, förlåt, ja. Du fick viss plats för två. Merrily. Ja, men vad fan, är den här bättre? Den här kan man segla segelbåt. Wow. Den är inte gjord för två. Nej. Den här båten sög. Men jag kan säga, jag kan bada och putta fram den. Sim. Du får styra nu, by the way. Wow, nu. Styr! Oh. Vänta, jag styr! Ja, där är du. Wow. Nu kör vi en 360 här. Wow, jag välter båten! Den sjunker! Den är uppe! Nej! Oj, va? Ja. Kolla båten! Jag vet, den är upp och ner på. Hur fan ska vi klara det här nu då? Vi måste ta oss till den här båten. Okej, jag hoppar också. Okej. Nu måste vi putta ner den här. Ja, vem fan har lagt den på land? Jag vet inte. Dum fan, så vill du åka båt på land. Ja. Kolla, det står ju två pinnar här. Jaha, de var bara att ta. Jag trodde det var pinnar satt fast i marken. Om man killar fast den här i nunder så borde man ju kunna rulla den på dem, eller hur? Ja, du tänker så. Okej, okay, jag puttar på bakifrån så drar du. Det går! Ja, det går! Kom igen, lite till bara. Ja, jag måste bara klia med näsan. Hur fan kan det stå så ens? Åh nej, åk inte ner utan mig! Wow! Jävlar, vilken fart! Vilket håll ska vi åt? Jag håller i handen. Ja, håll med handen. Fan vad gulligt. Vi åker hitåt. Åk mellan bojen! Yeah boy! Akta bojen! Du åker rakt in i en boj! Nej, lugnt. Allt är lugnt. Wow. Upp på land med båten! Upp på land med båten! Så, parkerat. Oj, hur kom du dit så fort? Jag hoppade. Ja, men sluta. Ah, shit, jag är i vatten! Rädda mig! Ta tag i timmen! Jag är i hörnet! Ah, jag räddar mig själv. Okej, men då så. Då behöver jag inte jag rädda dig. Okej, vi tar en spak var då. Det här är inte den låten som jag tänkte sjunga. Det var någon annan låt. Människa, vi är människa. Vi är mänskliga. Du får ta över spakarna. Jag ska ta mig längst fram. Litar du verkligen på mig? Nej. Every night in my dreams I see you. Och det kan hända vi kanske krockar. Det är så de sa i Titanic också. Vi kanske krockar bara i ett isberg. Vi åker rakt in. Megabräs in i ö nu. Ja. Jag är här. Och jag kommer över här nu. Hej. Wow, jag fastnade med benet. Wow. Och jag kör den här. Styr den här stora jävla grejen. Ja. Vi ska plocka upp en sån här. Får precis att alla de här inte nu. Hook, för fan. Hook. Jag hookar den. Oh, bra. Jo, men då borde det gå. Hooka varsin kant så. Nej, sluta. Nej, du hade hookat för dåligt. Fan. Jag ska gunga mig till Victory. Oh, det var precis. Okej, jag kommer här nu. Jag ska ta mig upp här bara. Yes, okej, nu kan jag kolla på hur det ska gå för dig. Oh, crap. Jag är redo att fånga dig om det blir så. Åh, snyggt! Nu måste du svinga dig hit. Okej, jag kommer. Jag är redo att fånga dig. Nej, jag behövde inte fånga dig. Nej. Men hallå, jag är spänd på, där har jag aldrig varit. Om du kollar till höger. De där husen ser ut att ha takfönster. Oh, kan man gå in då? Kan man komma in där? Ja, det där undrar. Jag hänger i kranen! What? Det var målat. Det är fake! Det är fake, Marcus! Ah, då får vi dra tillbaka då. Vi ska vidare här på något sätt. Kan man öppna här? Tjusa. Ja. Yay! Gött. Hej. Man kan använda sig av lådorna för att komma vidare, vet jag. Men det tycker jag är tråkigt. Så vi kopplar upp här istället. Ja, kan vi komma upp där? Kolla min fina rumpa. Oj, du springer i luften. Nu är jag bara i vägen. Ja. Så, wow, jag flög iväg. Wow. Här kan man klämma sig emellan. Kom, vad gör du? Ja, det är bra. Precis. Ja, kan vi hoppa in i det röret? Ja, man kan gå vidare här. Kom, vi ska på äventyr.
dun, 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 rör! Hopp. Oh. Jag kunde visst gå i vattnet här. Ja. Nej. Nej. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg vart man... Jag vet att jag har gått här, men jag kommer inte ihåg vart man kommer någonstans. Det här ser ut som om man ska gå tvärtom. Ja, du kommer ut här. Det var inte kul. Bara hoppa fram, som en liten groda. Åh! Oh! Det gick lite för snabbt där, för att vi hänger med. Vad ska vi göra här då? Den vill jag ha. Kom här kedjan. Och så kopplar den kedjan till. Ja, där borta. Just det, man ska koppla den ihop med båten. Den andra båten som vi inte har nu. Åh, men här är den andra båten. Jag hämtar den. Jag dör! Jag dör som fan! Okej, jag överlevde. Jag har den andra båten nu. Jag har nästan klarat pusslet med bara den här båten. Fan, du kan inte klara pusslet utan mig! Men du måste lägga lådan på den här. Ja, jag vet. Det är det som är problemet. Ja! Ja! Okej. Och så lägger vi den här lådan på. Så! Åh, vi är smarta. Vi är så jävla smarta. Jag måste skynda mig nu innan den här försvinner. Ja! Tjuven och konstapeln. Åh, fan, det här är fel ställe nu då. Här ska man åka båt utan... vänta, vänta, jag har en åra här. Okej, okay, jag bara flög in i båten. Ta tag i åran, lyft upp mig. Så. Nu okay. Jag kommer inte upp över kanten. Då tar jag och vispar grädde. Åh, nej! Spark. Åh! Ja, jag kommer upp. Hej! Hej, jag vispar grädde. Hej! Ja! Oj, det var inte så smart gjort av mig. Fan, den här båten sitter ju fast här ju. Kolla, jag tror man kan klara parkouret med. Kolla. Åh, här kanske. Jag dör! Kämpa då, Marcus! Nej! Nej! Appa, jag hoppar jag så jävla snett! Jag går vidare utan dig. Det kan vara kört för mig här nu, Marcus. Ja, det är kört för mig redan! Yes. Jag är vid toppen nu, jag är längst fram. Nej, fan. Ja, då tänker jag köra min Ultra Teknik Special Edition sås. Kör då. Det handlar om att man går på kanten här. Jag ser inte vart du är. Här är jag! What? Min Special Ultra Edition sås! Vad gjorde du där? Jag sprang fort på i botten så jag inte hann dö. Amen. Ja, men grejen är att nu får ju i alla fall jag göra det roliga hoppet här uppe som du missar. Men jag kommer upp nu och gör det roliga hoppet. Hur kommer du? Det fanns en sten som var perfekt utformad för att göra det roliga hoppet. Nu ska vi se, nu ska vi se. Kolla här. Ett, två, tre... Nej, jag missade sista hoppet. Fan vad det skuttade. Ett, två, tre, fyra och fem! Hej! Oj, du kramar mig nästan. Kolla nu. Smack. Sådär ja. Okej, kan vi klättra upp på den här nu? Åh, nej, den glider. Ja, men den kommer fastna uppe. Åh, nej! Åh, jag håller i den här. Bra, då kan jag klättra upp medan du håller den. Jag klarar det! Kan man komma till fyren? Men jag vet inte hur man kommer till fyren. Jag trodde man skulle gå här, men det kanske man inte ska. Vi kan hoppa upp här väl? Är det brant? Nej. Ja. Nej, oh shit, det är för brant sista biten, så man måste få en liten sving liksom. Så. Fan alltså! Jag försöker att klättra sista biten. Kör du först. Så jävla högt jag kunde vara. Och jag är bäst i världen. Och alla hejar. Och jävla högt jag är dock. Ja, du är jävligt högt du faktiskt. Jag måste komma upp den sista biten nu. Ge en arm! För fan, ge mig styrka! Ja! Ge mig kraften! Kom du upp! Jag kom upp! Okej, så det här är ett sånt tillfälle jag kallar för... dricka julmust tillfälle. Försiktigt. Hashtag inte sponsor om man vill bli. Och det är också ett sånt tillfälle jag brukar ta och leta ut ett fint hallon till att käka. Inte sponsor om man vill bli. Jag kommer ju inte upp här. Kolla, om jag bara inte skulle ligga ner. Jo, men det var samma sak för mig. Där, låt ta tag där då, din klena pajas! Sådär, du kan ju ta tag i mitt huvud snart ju! Ja, det kan fan. Jag ska, huvudet är så standardplats som man hjälper folk. Kom igen! Nu så! Yay! Vänta! Och jag har tag där. Oh, yes! Ja, vi klarade det! High five! High five!
Det finns en spak här, Marcus. Finns det? Vänta, vänta, dra inte den än. Det finns en spak här. Åh! Oh! Sätt igång lyset. Var det allt? Bacon. Nu fick jag bacon som prestationsupplåsning. Ja, för det har inte jag fått, så jag måste också dra i spaken. Okej, gör det då. Jag fick ingenting. Jag tänkte att vi skulle försöka hoppa upp på berget härifrån. Åh jävlar, kan vi göra det? Rakt ut så här. Jag vet inte. Ta lite running start här och bara klara, färdiga, kör. Hopp. Ja. Hopp. Hopp. Jag ser dig. Jag ser dig inte längre. Jag landade. Åh, du kom mycket högre än vad jag gjorde i alla fall. Men vi kommer ingenstans nu. Okej, det är kört. Vi tar den här vägen nu. Jag väntar på dig. Ah, det var skitsvårt. Ja, där var det. Det åker inte den där karten utan mig. Nej, vad jag fastnar där ju. Men kolla här, vi kan göra så här. Jag klarar det. Ja, men så hoppade jag ner precis. Nej, men vad fan. Jag skulle visa dig hur man gör. Där uppe inne. Vi är ju nästan uppe här nu. Oj, pinnen kanske förstör det här med. Du är för klen! Nej, jag är polis! Det är en annan grej. Jävlar! Nej, du! Nej, vad fan! Och så här borta! Jag har pinnen. Jag är inte ens en pinne, jag kan inte ens komma upp här. Det där var jag lagt, det där kommer jag inte minnas. Wait. Jag klarar detta. Ja! Vänta riktigt, jag ska komma upp härifrån. Åh, det finns en väg! Jag är här borta. Nej, vad fan är du? Där nere! Hej! Hej, jag kommer klara det här. Jag ska bara svinga mig lite. Och det här är ett sånt tillfälle jag kan här. Drick julmöss med Marcus Nyman. Så om ni har lite julmöss där hemma, ta drick det just nu. Åh, jag vill ha julmöss. Jag kommer inte! Hashtag inte sponsor men vill bli. Det är mindre. Nej! Jag räddar dig. Jag håller dig vid liv. Då måste vi köra ett parkourhopp här. Jag försöker hoppa med jättetung kedja under vattnet. Det är inte jättesmart. Men varför ska du ha en kedja? Jag vet inte vad vi ska ha kedjan till, men det kanske behövs sen. Fan bra att ha en kedja. Nu släng den. Jag vet inte. Vänta, jag drar ner den här. Dra switchen och hoppa. Okej. Nej. Du jävel alltså. Konstapeln kommer ta dig. Rädda mig, konstapeln. Alltså, du är den som försöker putta ner konstapeln. Kommer vi uppåt ens? Ja, vi åker upp. Tror jag. Okej. Dra den här. Vad tung den är. Okej, den väger minst typ 3 kilo. Vänta. Minst typ 3 kilo. Du ska sätta den här på. Ja, det är minst 3 kilo. Så den kan vara lätt också. Nu spränger vi skiten. Hej då. Shit. Ja, det var du som höll fast med ditt huvud. Jag var en liten tjockskalle nu. Så dra utan dig. Ska dra utan dig. Speed. Jag är här. Nej. Ah, nej, jag är inne under vattnet. Okej, vänta. Ja, okej, nu släpper jag. Jag håller fast här. Nej, vi går upp där. Du har en aj. En planke i vägen. Hej. Krama mig, ja. Nu måste vi vara med här. Okej, hoppa. Nej, vi ska faktiskt ner här. Jaha, okej. Hej då. Oj, jag är tillbaka. Åh, vilken tur. Åh, nej. Åh, vi välter den. Åh, nej, vad gör vi nu då? Vi ska hitåt. Upp på det här. Okej, jag har tag. Jag har tag. Ta inte tag i min röv. Du kommer inte att hålla dina konstapelbyxor. Konstapelpants. Nej, fastnad. Vi har fastnat med någonting. Nej. Jo. Har den fastnat med plankan eller någonting? Nej, nu åker den igen. Och så bara... Nice. Och nu så ska man ju dra i spaken här. Vill du dra i spaken? Okej då. Och så öppnas den där nere. Det var fel. Så.
Och jag kommer klara den först. Klara. Färdiga. Nej! På doink. På doink. Nej, då stör vi struts. Jag landar på kant. Okej, vi är tillbaka här. Okej, det var slut på Human Fall Flat multiplayer där för idag. Gud vad kul det var. Va? Roligt. Ja, kul. Och matematik och sånt. Ja, precis. Om ni vill se Marcus vinkel så länkar den i beskrivningen. Och vill ni se min vinkel, om ni kollar på Marcus video, så tror jag att han har länkat min video i sin beskrivning. Den finns där nere. Bra. Så, vi hörs i nästa video. Ha det bra! Och hej då! Hej då!